Matchens highlights, powered by Åbro. Här kommer ett läge, gratis läge för AIK. Men Tex Williamson, ja, han är vaken. Eller kontringsmöjlighet för Jesper Bratt och AIK. Bratt, ja, kanske överarbetade den här situationen. Någon passning för mycket möjligen. Har Bratt igen, bra puck. Cederholm, Cederholm, hitta luckan. Hoppsan. Prickskjutning, prickskytte Anton Cederholm. Det var ju ett riktigt läckert mål. Spångberg igen, lägger mot mål, hopp om en styrning. Ska bli någonting farligt där framför Williamson. Här istället då, 3-2 mot 1 läge, 3 mot 1 läge. Och det blir reducerat. Det är reducerat, eller kvitterat. Och det är Kim Rosdahl som får möjligheten i den här snabba omställningen, kontringen ifrån hemmalagets sida. Dyk. Här då. Här kommer jätteläge och där kommer mål. Det är 2-1 för hemmalaget. Sebastian Dyk kan göra 2-1. Ja. Oj, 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 en jättetavla här då. Då kommer möjligheten och där kommer kvitteringen. Vilken bjudning från Filip Windlert i egen zon. Hoppsan. Ja. Lite tur ska man ju ha. Här är Dennis Svensson. Har bra fart på honom idag här. Lägger ut den till Johan Björk. Johan Björk backen är ute och hänger in en ny kasse. Han är ju i en galen poängform, den back, den är Johan Björk. Och där har vi 3-2-målet till hemmalaget. Matchen är avgjord. Johan Björk gör det igen för Panthers del. Ja. Ett mycket fint anfall är det ju som avslutar matchen.